Rasmus Bengtsson, sist vi stod på den här arenan stod du med en lindad fot och var inte där sådär jätteglad över tillvaron. Nu står vi här, målskytt, 3 poäng. Känns det? Det känns bra. Det var på tiden att jag gjorde mål också. Haft några bra lägen under säsongen. Men nu fick jag sätta dit den och det var skönt att vi fick 3 poäng också. Är det något som du har tänkt på i de tidiga matcherna med fasta situationer att du kanske borde gjort något mer mål? Ja, alltså med de lägena jag tycker ändå jag haft som senast mot Shakhtar och även innan i Allsvenskan jag haft några nickar så tyckte jag att det var dags nu och jag brukar alltid göra några mål i alla fall per säsong. Det blev mål på hörna, Ekrem slår in. Det kändes som att du stod väldigt omarkerad. Ja, det var. Jag kom väldigt fri där och jag får tacka Nico lite också. Vi bytte position där. Det var egentligen han som skulle komma där men vi bytte och ja, det blev lyckat. 1-0 gör du, 1-0 blir resultatet. Som försvarare, när det bara är 1-0, hur är det när man ska spela om matchen? Nej, det är klart att 1-0 är alltid vanskligt. Det ser vi också, att det räcker med ett inlägg och lite flipperspel så får de ett farligt läge. Men det kändes som fram till 1-0, 60-70 minuter så hade vi väldigt bra kontroll. Men vi tappade lite på slutet och det kan också vara lite tunga ben också från Shakhtar-matchen. Jag själv kände mig tung de sista 10 minuterna så det är kanske en anledning. Men som sagt, vi vinner och en svår bortamatch så det är skönt. Om man tittar på konstellationen i backlinjen, Anton Tinnerholm, du, Frans Brorsson, Paco Natte. Ni har inte jättemånga minuter tillsammans när ni har spelat. Hur kände du med spelet där? Nej, som sagt, Anton är väl den som har spelat mest och sen har jag spelat några matcher med Frans också. Han är jättelätt att spela med och Per har varit väldigt fin här nu också i de senaste veckan. Så jag tyckte vi gjorde helt okej där bak. Så, ja. Vi går igenom matchen. I början så är det MFF-dominans. Sen kommer Hammarby in i det lite. Hur gick snacket då? Nej, alltså det var ju att vi hade ju mest boll och de spelade mycket på och försökte ställa om på våra misstag. Och de kom igenom 1-2 gånger tror jag i första som det kunde blivit farligt, men så är det alltid när man är det spelande laget. Så, men överlag tycker jag att vi är bättre och ja, vi vinner med 1-0 och välförtjänt. Har du 3 säkra poäng? Det är det alltid när Malmö vinner. Tack.